välkomna till Pernillas kreativa avsnitt 39. Det är jag som är Pernilla och idag tänker jag att jag ska börja med att berätta vad som är det nyaste och roligaste som händer i mitt liv, framförallt i mitt företagsliv. Och det är att nu hittar ni inte bara mig längre på Facebook och Instagram som Pernillas kreativa och Ravelry som Pernilla Einarsson, utan nu har jag också en hemsida, pernillaskreativa.se. Yay! Det har tagit tid innan jag vågade ta modet till att starta en hemsida. Men nu är den igång. Så ja, på min hemsida så hittar ni ju såklart saker som jag säljer. Så nu istället för att lägga upp inlägg på Instagram, alltså gansläpp och projektpåsesläpp och sådana grejer som jag haft på Instagram tidigare, så kommer jag istället ha släpp på hemsidan. Och det ligger lite grejer på hemsidan redan. Jag öppnade hemsidan med webbshop i söndags. Vilket datum blir det nu då? Vad är det idag? 19, 18, 17, 16. Ja, söndags den 16 juni öppnade jag min hemsida. Och jätteroligt, det är flera stycken som redan har köpt. Och fram till sista juni, alltså 30, allt det jag svarar med 13 och 30, 30 sista juni så är det 10% rabatt på allt på hemsidan. Och jag vet inte, stort reklam för egen verksamhet här med jag, som det är, ja, min hemsida där ni kan köpa grejer, men jag tänker att ni vet ju. Ni vet vem jag är, ni vet vad jag håller på med, ni vet att jag har grejer jag säljer, så att det borde liksom inte komma som en chock att jag pratar om mina saker som jag har. Men ändå, reklam för egen verksamhet här och på min hemsida kan ni gå in och kika runt lite på, jag har ett gäng garner, jag har några projektpåsar, ett fåtal väskor kvar, eller fåtal i skrivande stund, i filmande stund, så har jag två väskor kvar. Och jag tänkte jag ska visa lite dem senare. Men jag vill ändå börja med att berätta den glada nyheten att jag äntligen har öppnat en hemsida. Och jag har i alla fall tänkt att jag ska försöka ha, nu liksom ligger det uppe på hemsidan som jag har här hemma. Sen har jag tänkt att jag i alla fall ska ha liksom, några dagar där jag, har liksom, där jag färgar lite mer garner så att jag sen har ett gansläpp. Just nu är det ganska många alltså, enskilda garner så det finns bara en av varje härva. Så, men ja, nästa stora grej då är väl att jag under sommaren, alltså, när man har eget företag, det där med att ha semester. Jag kan ju ha semester, men jag jobbar ju alltid lite. Så nu under sommaren, efter jag blev färdig med första året på högskolan, så var jag så här, men vad ska jag göra i sommar? Först var tanken på att försöka hitta ett annat jobb och sommarjobba. Men så blev det inte, så istället har jag bestämt mig då för att jag under sommaren ska jobba stenhårt med företaget, eller stenhårt, jag ska inte jobba igen mig, men det kommer bara jobbas med företaget och inte något annat. Och det känns roligt, det känns som att jag kommer få mycket gjort. Passa på att hinna göra sånt som jag liksom har drömt om och göra, till exempel då börja med att starta en hemsida. Check på den. Ja. Ja, men sagt, lite mer. Jag tänkte jag skulle i alla fall visa väskorna sen som är kvar och en som jag sitter med själv och en som min mamma har köpt som hon inte har fått ändå. Vad har hänt mer? Alltså nu tänkte jag mig inte för när jag gjorde senaste avsnittet, men det var ju innan jag åkte till Rumänien med skolan. Sikta. När jag kom hem från Rumänien så gick det ett par dagar och sen blev jag sjuk och det sitter fortfarande i lite att jag kan bli lite hostig sen dess, även om det är ett par veckor sedan. Jag var ju i Rumänien mitten, slutet av maj med skolan. Och ja, jag kan börja med då, jag får lägga in bilder för det här har jag ju redan gett bort, men vi träffade ju när vi var, jag blev, det här var liksom en resa med skolan. Jag ansökte till en veckokurs, utbyteskurs eller något sådär, i Rumänien. Och jag var ju iväg i februari på en sån grej i Irland med skolan. Och sen lyckades jag då bli antagen igen då till Rumänien.
Och det som är så roligt då i Irland så lärde jag ju känna speciellt då rumänerna. Så det var ju jätteroligt att nästa sån här grej var till Rumänien då, att jag blev antagen. Och ja, jag kände ett behov av att, alltså det blir ändå så här en grej man pratar om, att jag sticker, för jag sticker alltid, håller alltid någonting i händerna och sticker på. Och det gjorde jag såklart när vi var iväg på Irland. Så då kände jag nu när jag skulle åka till Rumänien och hade möjlighet att träffa de här rumänerna igen, så ville jag ju sticka någonting och ge till dem. Med lite tidspress så hann jag sticka i ordning grejer och ge till de här fyra rumänerna som jag alltså bondade ganska bra med på Irland. Och jag tänker, jag slänger väl upp bild här på vad det är. Jag stickade en mössa till en av dem. Jag stickade ett par sockor till en av dem. Ett pannband till en av dem och handledsvärmare till en av dem. Det blir liksom små grejer som ändå gick hyfsat snabbt att göra. Och självklart då har jag färgat garnen själv. Så jag är liksom här, under tiden innan jag åkte ner så har jag småpratat med dem. Och men haft restriktioner och liksom luskat ut. Och så att jag funderade på vad de hade liksom för favoritfärger och sånt. Böke som var väl ändå personen jag stickade sockor till då, så jag kan komma på vad har personen för storlek på sina fötter. Det andra var ändå hyfsat. Alltså det är liksom inte så viktigt att det blir superperfekt eller liksom gå och göra på ett sånt sätt så att det blir en bra storlek ändå. Men sockorna passade och han var jättenöjd. Det var det jag kände var svårast, och sticka sockor till någon och verkligen veta att det kommer passa. Så de blev jätteglada. Lite fel årstid kanske får de här stickarplaggen. Det var väldigt varmt när vi var nere i Rumänien. Vi hade dock tur. Det var väldigt fint och soligt hela den veckan. Veckan efter när jag kom hem, det var liksom regnigt och åskigt här i Sverige och det var jätteregnigt och åskigt nere i Rumänien. Så att, ja, bra tajmat. Det hade inte alls varit lika roligt att vara där nere en vecka senare med det vädret. För vi gick väldigt mycket överallt. Var ute väldigt mycket. Så det var spännande att åka ner dit och en helt annan kultur. Det var också roligt och det här kursen som vi gjorde, för då skulle man komma på en produkt och alltså vi fick 3D-printa, men vår produkt var så stor så vi printade liksom bara en liten del av det. Så komma på en produkt och pitcha den. Och vi fick igår, tror jag, fick tillbaka typ så här slutbetyget på arbetet. Och då kunde man bli graderad från, jag vet inte om 4 var det lägsta som är, men jag antar 0-10. Där 10 är bäst då. Och jag fick en 9 i alla fall. Sen har jag inte kollat hur alla andra var. Jag vet att en av de andra tjejerna från Sverige, hon var i en annan grupp. Hon har också fått en 9. Så det kändes gött att man ändå liksom presterat så bra så att man fått ett så bra omdöme från den här veckan. I alla fall, pratat lite om det, ni har fått se de grejerna. Vad har jag gjort sen sist stickningsväg? Jag har stickat mycket på ett hemligt projekt. Det är ett mönster som kommer släppas i september, så just nu är det en liten hemlig stickning. Men jag tänkte jag kan visa lite vad jag har gjort. Jag tror jag har bara en som jag har visat innan. Och det är en... Aha, nu är jag mitt i ett varv. Ja, det här blir ju inte smidigt att visa då kanske. Då har jag nog suttit någonstans när jag avslutade den här senast. Men jag känner ju stark avsaknad av koftor i min garderob. Jag har ju ett par skjortor. Ett par, jag har en skjorta. Och en blus då som är knäppning. Annars har jag liksom ingenting som smidigt av sig utan du måste dra över huvudet. Och jag känner att jag vill ha mer koftor. Så här har jag börjat sticka på en första kofta och jag stickade i Klara by Permin. Och jag började sticka efter ett mönster men sen fattade jag inte det mönstret, så att det är egentligen bara uppläggningen som är utgått från det mönstret, hur man massor ska ha. Sen har jag köpt på så jag själv in. Så det här är en kofta, raglankofta. Och jag har... Alltså jag tror att jag är i ett sånt stadie där jag nu funderar på hur långt ska jag sticka till. Jag håller den upp och ner dessutom. Det här hållet ska jag vara på. Kommer till ett sånt stadie där jag vet inte om det är snart dags för att dela av armarna från arbetet. Jag måste försöka sätta på det på ett skubbigt snöre så jag verkligen kan mäta ordentligt. De här rundstickorna är lite för korta.
Men den håller på med. Och när den är färdig så vill jag sticka fler koftor. Gärna i tunnare garn. Alltså, det känns jobbigt. Det kommer ta tid. Men de tunnare koftorna, det här tunnare, liksom finare tyget som blir. Det är såna koftor jag vill ha. Jag vill inte ha för tjocka. Det här är lite grövre, men det är också bomull, ullblandning i det garnet. Så det känns ändå okej. Okay. Men jag vill ha liksom tunna ullkoftor. Och jag bävar inför att behöva sticka de här tunna koftorna. Men jag känner verkligen att jag måste ha koftor i min garderob. Det är ofta som jag öppnar garderoben och känner att jag har bara tröjor. Och jag vill ha på mig en kofta. Och då blir det min skjorta. Och det är inte alltid man känner att en skjorta passar. Sen ska vi se. Jag försöker ju alltid ha ett par sockor igång. Och jag har stickat färdigt en av två sockor. Nej, jag har inte. Just det. Jag var iväg på ett bokevent och hade inte... Eller jag kanske hade med mig grejer, men det var liksom under när hon pratade uppe på scen. Och då kände jag att det var lite olämpligt att börja skramla med min lilla penskrin som en plåtburk då. Och försöka ta upp så jag kunde sy ihop toppen på tån. Så jag ska sy ihop tån. Sen är första sockan färdig. Och andra sockan hade jag med mig och stickade på ett annat bokevent. Och den har jag kommit så att jag har börjat minska efter hälen. Så att det blir rätt antal maskor ut på foten. Det som var roligt då, undrar när det var, jag hade nog en stick- och vinkväll. Alltså de här har varit med på många grejer nu och vi stickar på. Tänkte jag vara så här perfekt social stickning. Och så tänkte jag att jag ville göra något lite roligare än att bara sticka en helt enfärgad socka. Så då tänkte jag, men då kör jag randat. Och jag började uppifrån och ner och då började jag med de här smala röda skiftande ränderna. Sen kom efter hälen. Det var liksom meningen att det skulle fortsätta vara de här smala ränderna. Men jag råkade sticka första röda randen för långt. Och då kände jag, jag orkar inte backa för det är ju med massa minskningar för foten och grejer. Så jag bara, men då byter jag plats på det. Så att det ofrivillig design, eller vad ska man säga. Jag föredrar när det röda var smala ränder. Det ser för, jag vet inte, jag tycker det ser för plottrigt ut med de här breda röda ränderna. Eftersom de skiftar i färg så. Det är mycket lugnare med de här smala. Syns det, ja. Jag tog inte fram min lampa idag. Jag tänkte att det var tillräckligt mycket med dagsljus. Men jag känner att jag kanske sitter lite i mörker här. Det hjälper inte med alla mörka trämöbler jag har. Men jag gillar ju den inredningsstilen. Men det röda garnet. Kanske ni känner igen då. Efter bilden jag visade från där jag stickade till rumäna. Det var det jag färgade upp och stickade en mössa i. Så det använder jag nu till sockor. Och efter de här sockorna är färdiga så har jag faktiskt tänkt. Jag har liksom planerat för att släppa ett sockmönster i oktober. Socktober. Tänkte jag kunde vara passande. Så när de här är färdiga så tänkte jag att jag ska börja sticka på ett sockmönster som jag kommer släppa sen. Det här är ju bara för att jag ska ha något småstickat med mig ibland som liksom ska bara inte behöva tänka. Fast det blir fel, även om jag tyckte att det inte var att man behövde tänka så mycket på det. Och det stickar sig i mitt alpakasock, de sockorna. Sen har jag en sista grej som jag kan visa, som jag stickar på. Och det här är en 40-årspresent till en av mina svägerskor. Jag stickade, när jag visade den. Förra året började jag sticka, för då var det en av mina andra svägerskor som fyllde 40 förra året. Och då började jag med att sticka en tröja till henne. Har jag inte visat det? Jag lägger in en bild på hennes tröja. Det blir lite samma färg nu på denna. Svägerskans 40-års tröja. Skillnaden är att den jag stickade till hon som fyllde 40 förra året då. Där utgick jag från ett mönster. Nu kommer jag inte ihåg vad det mönstret hette. Men jag satt och kollade lite på Ravely. Eller vi satt och kollade och hon hittade. Men den tyckte hon var snygg och då tänkte jag, men då kör jag på den. Och jag kände att det här mönstret är så lätt så att jag behöver inte köpa det. Alltså det är så här, ibland lite allergisk mot att följa mönster fast jag egentligen vill följa andras mönster. Men det är så den här koftan då. Jag börjar följa och så bara, nej det här, jag fattar inte. Nu gör jag som jag själv vill. Så jag tänkte på 40-årspresent att jag kollar
Så att jag kommer länka här nere till det mönstret som jag utgått från till den här 40-årspresenten. För jag är liksom ändå utgått från hur mönstret är på den. Men ja, jag köpte inte mönstret utan jag tyckte att det kändes så lätt så att det behöver jag inget mönster till för att lösa. Men nu så tänkte jag, nu har jag fått liksom så här lite jag har fått lite så här om typ hur hon vill att hon som fyller 40 år då, hur typ hon vill att den här tröjan ska vara. Så lite inspiration och sen så har jag varit så här, men nu ska jag göra ett eget mönster. Så här har jag börjat, så nu under hela tiden när jag stickar på den här tröjan så söker jag att skriva ner precis vad jag gör. Så det går lite fakta, vi ska se om... Så här har jag börjat. Och nu har jag fastnat lite då, för nu vet jag inte riktigt vad jag vill ha för mönster här då. Efter de två första mönsterraderna, hur jag ska gå vidare. Så där håller jag på att liksom klura lite på innan jag stickar vidare. Så jag har liksom bara kommit en liten bit ner på oket. Eller ja, jag kör ju ingen oktröja utan jag kör ju raglan. Så det är också så här, nu försöker jag verkligen vara jättenoga med hur det blir vid raglanmaskorna när jag gör det. Men den här tröjan har jag ju då som sagt tänkt att det ska bli ett mönster av. Och ja, därför det tar sån tid att sticka den. För jag skriver ner. Och jag har, hon fyller år i augusti. Men jag tänker att det här, bara det släpper mig, jag ska göra resten av mönstret här uppe i raglan. Så kommer det sen bara flytta på för att sen efter det någonstans så kommer det liksom bytas från... Den här mönsterfärgen som är nu, det kommer liksom skifta över så att det blir den bruna hela vägen på kroppen och likadant hela vägen ner på armarna. Kanske sätta någon liten mönsterbord vid armarna. Det beror på hur mycket av det här som går åt. För jag har bara en härva i det ljusa och fyra härvor i det mörka. Och det här är mitt egna alpino silk. Så ja, den här har jag en plan till. Den ska dels bli färdig till hennes 40-årsdag. Eller till, ja, när hon fyller 40. Och dels så har jag tänkt att jag ska försöka göra ett mönster av det. Och det här mönstret ska jag sen söka teststickare till. Så håll utkik om det. Framåt slutet av augusti säkert. Blir nog lagom till att jag börjar... Jag ska testa det. Så tänker jag att det här mönstret ska släppas i höst. Eller ja, innan jul i alla fall. Sen får man se hur lång tid det tar. Men den håller jag på med. Den ligger lite på vänt också för... Jag håller på med min hemliga test. Eller min hemliga testning. Min hemliga stickning som jag håller på med. Som precis börjar gå ut till lite teststickare. Den håller jag på att sticka en fjärde gång nu. Och sen när jag är färdig med den tror jag att jag själv har stickat klart den och känner mig nöjd. Så ska vi bara se om teststickarna hittar några missar eller fel i mönstret. Så den hemliga teststickningen planerar jag att den ska komma i september. Sen tänker jag att det ska komma ett sockmönster i oktober. Och sen får vi se höst, vinter någon gång så kommer det nog en tröja. Och alla de här mönstren är sådana som bara kommer komma upp på Ravelry. Jag måste klura lite på hur jag ska strukturera upp med vad jag ska göra för videor här på YouTube. För jag känner att det ska jag försöka göra lite mer. Sen får vi se hur det blir till hösten. För nu har jag ju då läst färdigt första året. Eller jag är inte egentligen helt färdig. Jag väntar svar på två tentor. Och jag tror att vi borde få svar på den ena. Undrar om det är denna veckan. Jag vet att en av tentorna fick dispens för att den får ta lite längre tid innan rättningen är färdig. Och det var juridiktentan så det kan jag tänka mig. För det är ju mycket text för dem att läsa igenom det. Men jag tror att vi borde få reda på en denna veckan och sen om den andra kommer nästa vecka. Sen har jag, förutsatt att jag blir godkänd på de här två, så har jag två tentor som jag inte gjorde. För när jag var i Rumänien så var jag liksom där från, vi åkte på söndagen
och kom hem natten mellan lördag och söndag veckan efter. Och sen på måndagen där så hade jag en tenta och sen på onsdagen så hade jag tre tentor. Och då var det tre tentor, alltså det programmet är statistik då, och då har de delat upp det, för det är tre delmål, och då har de delat upp så det är en tenta per delmål. Så jag gjorde första tentan i statistik och sen hoppade jag över de andra två. För jag kände att jag har inte hunnit öva på det här, för det var så mycket att öva på inför där i Rumänien, för vi fick ju poäng på den. Så att då var det liksom uppgifter man behövde göra före och efter. Och då la jag hellre krut på det, som det var så intensivt. Och tänkte att de här omtentorna kör jag i augusti. Så ja, jag har två tentor kvar. Men sen när höstterminen börjar på högskolan så kommer inte jag gå där. Utan jag kommer ta ett års uppehåll. För det har varit väldigt intensivt. Dels det här med att liksom komma in med och gå på högskola. Dels det här med att det har fallit bort och inte blivit så mycket tid till företaget som jag hade önskat. Och dels, fast det är nästan inte konstigt när man studerar på 100%. Men det är inte bara på grund av skolan, utan vi har ju haft väldigt mycket arbete kring det här med skolan här där jag bor. Eftersom de har stängt ner den. Vår äldsta son som fyller år på midsommardagen nu börjar förskoleklass till hösten. Och vi flyttade hit för att vi tänkte att de skulle gå på skola här. Men nu så har de stängt ner skolan. Och det är en lång historia, jag har säkert nämnt det någon gång innan. Så att nu får de åka buss till huvudorten. Vi är liksom två orter i kommunen. Och vi har en huvudort och så har vi en ort som är lite mindre. Och jag har ju jobbat då i över ett år nu. Engagerat mig och sökt få till att det inte skulle bli att de behöver åka till huvudorten, utan att vi vill ha kvar vår skola här. Men så blev det inte nu då. Och det har ju tagit kraft och energi. Dels att börja på högskola och det är helt nytt och man liksom vet inte hur rutinerna är. Och liksom komma in i det här hur man ska studera och grejer. Samtidigt som man har liksom bortprioriterat studien lite för att så här, mina studier kan jag göra när som helst. Barnen börjar skolan nu och det liksom, går liksom inte att skjuta på det. Så nu kände jag att nu ska jag orka med och studera klart, så behöver jag ta en paus. Och den här pausen, hur mycket paus det blir nu. Men nu så är det, jag kommer få göra något mer lustfyllt och inte kanske lika mycket kravfyllt. Mer än de krav jag kanske kommer sätta på mig själv. Men jag har kommit in på folkhögskola, Mullsjö folkhögskola, och det är ju den kommunen vi bor i. Och där ska jag läsa ett år på deras bildskola. Så jag vet inte om ni har tänkt på i min hylla här bakom. Här brukar det vara fullt med garner. Det är fortfarande garner i de två hyllorna över. Men här har jag nu då sökt förbereda och byta ut lite och ställa fram lite målargrejer för att så här peppa och påminna mig själv om att ja, men snart är det inte bara garnerna jag håller på med, utan det kommer bli måla också. Så det ser jag fram emot. Det känns, alltså jag har ju, jag känner ett behov av att måla, men jag ger mig aldrig själv tiden att sätta mig ner och måla. För det är alltid någonting som behövs stickas på eller sys på eller skrivas mönster till. Men jag vill verkligen sitta och måla. Så det känns jättekul att jag kom in på folkhögskolan och ska läsa bild ett år och få måla. Och nu kommer jag ju faktiskt måla med då. Så det ser jag fram emot. Så det blir lite spännande att se med hur schemat blir. Jag hoppas ju på att vi har mer, för jag har ju gått på den här folkhögskolan innan, fast textil och foto. Sen nu börjar jag på bild, så det är bara av de estetiska programmen, så är det sen bara keramik jag inte har gått. Och jag håller på att kladda med, nej, jag är inte jättefan av att bli kladdig på händerna, så att keramik, jag skulle säkert kunna prova keramik, men inte så sannolikt att jag någonsin kommer söka in och läsa keramik. Nej, men det blir spännande att se hur schemat är, för jag vet när jag har läst textil så har det varit, ja, men man har haft vissa dagar där man inte har något schemalagt och så har man mer schemalagt på de andra. Och det är det jag hoppas att det blir nu på bilden, att jag har några dagar eller någon dag som inte är schemalagda lektioner, utan att jag då kan ha heldagar där jag sitter hemma och jobbar med företaget. Och sen har jag de här schemalagda dagarna där man liksom kan vara kvar och studera
ofta brukar det nog vara på förmiddagen. Och sen är det liksom så här eget arbete på eftermiddagen. Ja, nej, men det blir spännande att se hur det kommer bli. Ja, jag tänkte också att jag ville visa mina väskor. Jag ska börja med att visa den här väskan har jag sytt till mig själv. Och lite så här, tanken med, och det är likadant med mina projektpåsar, är att jag syr i second-handade tyger. Så det är inga nyköpta tyger, utan det är så här, när jag går på second hand och så hittar jag oftast är det gardintyger som jag hittar och syr av. Och det har ju varit samma tanke nu med väskorna. Men den jag visar först här nu, det är inget second hand tyg och den har jag inte heller lagt upp till försäljning, utan jag sydde en väska till mig själv. Och det är den här. Kom igen. Vrida lite så att det blir bra ljus på den. Det här tyget köpte jag någon gång på skroten. Jag kommer inte ihåg i vilket sammanhang. Om det kanske var när vi åkte till semester till kusten och passerade förbi. Jag älskar ju rävar. Jag menar, idag har jag faktiskt på mig tröja som jag har tryckt själv på folkhögskolan i Mullsjö. Med min logga. Så att, ja. Rävar. Älskar dem. Så det här tyget köpte, det är egentligen ett typ jakttyg. Så det är liksom fodrat. Så den här väskan är lite tjockare än alla andra. Inte är ett jakttyg. Och det köpte jag visste inte vad jag skulle göra. Jag liksom köpte inte tillräckligt mycket för att jag skulle kunna sy en jacka i det till mig själv. Men den har legat ett tag och nu så börjar man perfekt att sy en väska. Så det här är modellen jag tror jag visade i förra eller förra avsnittet också. Väskorna. Och sen, ja. Jag gillar ju det enkelt. Så att jag har bara två. Jag vet inte om det syns i det här mörkret. Äsch. Ja, ni ser, här är fickor. Så jag får försöka leda in ljuset lite. Nej, men jag har bara två enkla fickor, eller fack, som liksom lägger ner saker i. Och sen är det helt öppet i väskan. Jag gillar ju när det är smidigt och enkelt. Smidigt, ja. Nej, men jag gillar det lite enkla. Så den har jag sytt mig själv då. Men det tyget kommer inte komma upp någon väska då på hemsidan. Utan, för det här var ju nyköpt. Ja. Sen ska jag visa den som min mamma har köpt så att ni får se lite av väskorna jag sytt, för jag har redan skickat iväg två, jag hade fem stycken, så två har jag skickat iväg. Den här ska min mamma ha med trasländor, och den här det här tyget känner ni, alltså det som då kanske har hängt på min Instagram känner nog igen det, för jag har sytt så många projektpåsar i det här tyget. Det är liksom en, jag kommer inte ihåg om det är en eller två stora gardinlängder som jag hittade med det här. Och det har varit så populärt. Och min mamma älskar trasländor så hon köpte den här. Och sen de två som jag har kvar och kan visa upp är den här. Och den tror jag visat innan. Med gröna löv. Det var den första jag sydde. Och sen, just det. Mina små, vad säger man? Ja, min logga i alla fall som jag sytt dit med det här fake skinn. Nu ska se på den andra om det är. Då har jag en, den här är gjort i cellulosa fibrer. Så det är någon växtfiber. Den är lite stelare. Men så här är den andra som jag har kvar. Och den här sydde jag. Eller flera av dem jag sydde gjorde jag ganska mycket på när jag var hälsade på en kompis i Tösse. Hon har köpt hus där uppe och så åkte jag upp dit och tittade på huset och stannade över två nätter. Och så hade hon köpt en ny symaskin så vi hade lite sylan. Hon och jag gick på folkhögskolan tillsammans på textil. Så att när vi gick därför så brukade vi åka hem till mig och ha sylan eller stickkväll och sy eller sticka och dricka vin. Så nu åkte jag hälsa på henne och vi satt och sydde en del och gick promenader. Och de hade någon konstvandring där just då. Så att vi var på några biblioteket i, ja, vad den staden nu hette.
ja, vi var på ett bibliotek och kollade på massa fina tavlor. Det var mycket trevligt. Sånt gillar jag att göra. Och det gillar hon också göra. Så det var perfekt att det var just den helgen där jag åkte dit. Men den här var den första tror jag som jag gjorde klart när jag var där och hälsade på. Och sen klippte jag ut ganska mycket till både väskor och projektpåsar. Men projektpåsar kan jag inte visa. De har jag så många av. Jag tycker det är lite roligare nu att få visa upp mina väskor. Eftersom de är de nya saker som jag gör i mitt företag. Att jag börjat sy väskor. Och jag måste kanske visa ändå. Jag tänkte det kunde vara kul. En av väskorna har ju då blivit köpta. Och den köptes liksom en väska med en matchande projektpåse. För det tyckte jag var lite roligt att göra då. Att jag kunde matcha projektpåsar med väskorna sitt. Så en väska som är sålt då köptes också en matchande projektpåse till. Så nu måste jag bara... Nu har jag bara två väskor kvar just nu då. Och jag behöver köpa mer mellanlägg. För jag har ju liksom som ett... Ni ser att de håller sig uppe. De är liksom lite grövre då. Och det är för att jag har ett sån här väskmellanlägg som gör att de blir stadiga. Och det köpte jag inte så mycket av när jag började... När jag tänkte att jag skulle börja sy väskor. För... Liksom man vet ju liksom inte hur det går. Jag vill inte köpa på mig för mycket. Så det räckte ju till 6 väskor då. Eftersom jag sytte en till mig själv. Så nu behöver jag köpa mer sånt mellanlägg. Men jag känner mig ändå att... Ja, nej men det kan ju absolut vara värt att köpa sy. Så jag kan sy fler väskor. Alltså det... Jag har alltid hittat så fina second hand tyger. Och göra något av. Jag har ju fler tyger som jag inte... Har sytt av ändå. Men som jag ville sy väskor av. Men som inte har mer mellanlägg då. Så får de vänta. Ja. Vi ska se om det var något mer jag hade tänkt prata om. På min lilla fusklapp. Men så jag pratat om. Jag har berättat om det och det och det och det. Och det. Det blev inte så långt avsnitt idag ändå. Med tanke på att det var så länge sedan. Jag gjorde det senaste avsnittet. Men, jo, det kan jag ju nämna. Förra året så hade jag ju upp en studio här i mitt lilla arbetsrum. Jag sitter ju och arbetar i ett rum i vårt hus. Det var ju väldigt viktigt för mig när vi kollade efter hus att jag ville ha möjlighet att ha ett helt eget rum till alla mina grejer. Och det har jag ju. Så förra året i augusti så hade jag typ upp en studio så man kunde komma hit och se hur mitt arbetsrum ser ut och även titta på vad jag har för grejer jag säljer och köper då. Eftersom innan har jag liksom bara haft släpp på Instagram. Nu har jag ju min hemsida så att det är liksom lite lättare att se vad som finns att köpa. Men just det, man kanske kommer att säga hej till mig. Och jag hade ju även då, för de som ville kunde man anmäla sig till och ha lite stickhäng här hemma hos mig. Och vi valde ett gäng på, när vi var typ, kan det ha varit 8 personer kanske? Typ, som var här hemma hos mig och käkade lite mat och satt och tjötade och stickade. Och det var jättetrevligt för det var alla några som kände varandra sen innan. Men annars så var vi liksom helt främlingar för varandra. Och samtalet flöt på hur bra som helst och hade jättetrevligt. Så det här har jag ju tänkt att ha i år igen. Och vill man komma hit och på öppen studio och vara med på stickhäng efteråt så säger jag håll utkik på min Instagram. För där är det, jag kommer lägga upp info om det. Och mest troligtvis så kommer det bli en helg i början av augusti. Som jag kommer köra på detta. Ja, så sagt. Håll utkik på Instagram om du är sugen på att komma hit och se hur mitt arbetsrum ser ut. Och kunna känna och klämma på mina grejer live. Och även kanske då hänga med, vara här och hänga på lite stickhäng efteråt. I år kanske jag inte kommer ha, vi åt liksom typ pastasallad. Fast det var ganska smidigt. Jag har varit så här om jag ska ha bara lite fika i år. Ja, vi får se. Det där är sånt jag får spåna vidare på själva. Annars så
tänker jag att jag rundar av nu. Och så får vi se när det blir något avsnitt nästa gång. Jag tänker att det kommer bli lite så här sporadiska avsnitt. Det är ingen idé att jag planerar något. Utan det är nog bättre att jag kör lite när andan faller på. Och nu faller på. Så jag hoppas att ni alla får en trevlig sommar. Och framförallt, närmast här på nu, att ni får en trevlig midsommar. Så hörs vi!